ÖFK-TV med Felix Hörberg. Hur är det i kylan? Jo, det är bra faktiskt. Kommer in i det mer och mer. Det är ganska kallt, men det får jag leva med. Du får akklimatisera det. Ja, exakt. Nej, men det känns bra. Ja, du körde ju med kortbrallor i alla fall. Ja, precis. Jag är faktiskt en av de få som kör med kortbrallor fortfarande. Men nej, det känns bra ändå faktiskt. Hör du, Felix. Nu är ÖFK indragna i den nedre regionen utav tabellen. Hur känns det här då? Nej, men det känns ändå bra faktiskt, tycker jag. Det är klart att det är tråkigt vi är i den nedre delen, men jag tycker att vi har en bra stämning i gruppen och vi kommer att kriga på som vanligt. Hur känns det själv då? Har kommit in i laget? Du har ju fått starta och så vidare, så att du har ju fått bra betyg också av våra fans. Nej, men jag tycker att det känns bra faktiskt. Jag kom in i det fort, tycker jag, och det var lite skillnad med tempot i början, men man kommer in i det ganska så fort och har fått bra behandling och så vidare, så att jag tycker det känns jättebra faktiskt. På lördag möter ni Falkenberg på bortaplan, en oerhört viktig match. Den är jätteviktig. Alla matcher här nu är viktiga, men den här är lite extra viktig eftersom att de också är i den egna regionen, så att nej, det ska bli väldigt roligt. Tack så mycket, Felix. Tack.